Jag sökte jobb här. De hade ingen tjänst som de sökte, utan jag skickade ett mejl hit med lite information om vem jag var och frågan om de behövde någon. Så efter en månad ungefär så hörde det åka av sig och sa att ja, vi kanske har någonting som skulle kunna passa dig här. Jag håller på att bygga i ordning skåp med teknik i här på företaget. Det jag stoppar in i de här teknikskåpen är ju framförallt ljud- och bildprodukter och även nätverksprodukter. Så att all ljud hamnar där det ska och all bild hamnar där det ska. Det som gör att jag trivs här och stannar kvar är nog alla trevliga kollegor och den trevliga känslan som är på företaget. Det känns lite familjärt fast det börjar bli ganska stort nu. Man är glad på jobbet och det känns bra. Jag heter Alexander Enqvist och jag är tekniker.